Den här killen är 9 år gammal. Och idag möter klass 3B, laget Akropolis. Jag har skapat Akropolis för att få respekt. Och respekt jag fått. Ingen kan ge mig skit längre. Här på Antebergsarkeaden i matchen om lågstadiebucklan möter 9-åringarna i Akropolis klass 3B från Brede. I på kropp! Det är så jävla patetiskt! Defense! I på kropp! Men för satan sikten, ni måste ju ta de där under korgen! Defense! Rotera mitt i två! En! Men vad är det med dig nu då? Nej, det är roligt. Det där är mensvärt! Skjut sikten! Och så träffar honom! Vad är det för jävla kärringpass? Rotera byte två! Defense! Men spöar de här jävla svartskallarna nu då! Vad sa du nu? Nu säger du förlåt till de här fina idrottskillarna. Förlåt. Okej, tänk 0-0 nu. Den här killen är 9 år gammal. Och idag möter klass 3B. Kör då! Okej, vi tar sån. Den här killen är 9 år gammal. Så jävla patetiskt!